22. Idag är det lördag den 3. Och vi kommer öppna vår julkalender som vanligt. Och ni vet att den här kalendern köpte jag på Tiger. För 25 kronor. Och man kan, om man vill, sakerna som finns här kan man använda, ge bort. Och en supersäker julkalender, ge bort om man vill. Om man tycker om eller sin mamma eller pappa eller syster eller bror eller ja. Eller mormor eller morfar eller farmor och farfar. Och här, så här var jag första luckan. Och jag kommer ju använda de här sakerna för att jag ska djupyssla. Efter att jag öppnade kalendern i slutet av mitt program. Nu öppnar vi lucka 3. I dagens. Och här har vi alla luckor. Och jag tänkte spara den här. Och lägga andra nästa år. Som här. Försöker jag fixa. Så att jag här. Sparas nästa år. Eller så köper jag en ny och ser vad jag gör. Men nummer 3 nu. Här har vi. Ser vi nummer 3 här. Ser ni nummer 3 här? Nummer 3 har vi här nere. Av 3an. Då öppnar jag den. Och där hittar jag mera såna här. Och har i granen. Här har vi några. Och här har vi en till. Japp, det var den kalendern där. Då går vi till den här. Andra. Och en sak till. Den här köpte jag. Igår var jag på ett museum som heter Stockholms museum ligger, det heter Stadsmuseet som ligger i Slussen. Där jag och min mamma var igår efter mitt jobb. Och då köpte jag den här stämpeln som det stod god jul på. För 50 kronor. Det är bra när man ska skriva paket och stämpla paketerna. Så det var bra köpt. Japp, men jag hoppas att ni gillar videoklippet. Ge en tumme upp. Tryck på din klockan. Och nu kommer nästa julkalender. Här. Och det är nummer 3 också här. Ska vi se nummer 3 är här. Vad har vi? Håller 3 hus här. Nu ska vi se. 3. Den här. Kommer jag köpa en ny nästa år. Jag kommer göra en julkalender till nästa år. Här 3 här. Här har vi nummer 3. Ser ni den är på 3an. Då försöker jag öppna den. Oj, här var det svårt. Kolla. Här hittar jag en klubba. Här är klubba. Var är den kalendern? Japp, och nu kommer jag djupyssla. Då behöver vi nu kommer jag göra olika saker till jul. Då har ni här kan ni använda till jul. Om ni vill ha de här finns att köpa på Tiger. Det är en märke där uppe. Och sen så behöver man vi kommer att göra 2 saker. Vi kommer att göra en sak till. Den här burken. Som ser här. Maps. Tomatpuré som har på till pizzor. Har man haft. Och jag också kommer snart. Ja. Vad har jag här? Har jag sån här. Jag ska på buttvis. Det är
konstgjord snö, på engelska också här. Om ni kan engelska. Så nu kommer jag skriva här nere i fickan. Som man gör. Så. Och då behöver man sån här burk. Och då kan man göra så här. Att man tar lite snö. Lägger i burken här. Konstgjord snö. Och det går lika bra med fingersalt. Det går lika bra. Om man inte har sånt här. Det här är fingersalt. Kan man göra vad vi. Där. Lite mer här. Så. Så, där. Så, här är det här. Här är en kotte. Ser ni? Kan man lägga kotten här? Så, ser ni där? Kotten ligger där. Och sen så kan man ha så här man vill ha. Och jag tyckte att vi tar ett silver. Grönt. Och ett rött. Så. Kommer så här. Kommer så här. Lägger man kant till kant. Och innan vi gör det. Så kommer jag göra en sak. De här. Kommer jag hänga snören i. Så här. Jag kommer ge lite snyggt kommer bli. Den här kommer jag att ge till bort. Eller vi kommer ha ljusspelet. Så jag har två saker jag har gjort. Ljusspelet. En större burk. Som jag har filmat. Ja. Och. Här. Kan man också ha. Och så kan man ta de här vita. Det är sådana här bollar. De här vita kan man ha. Så här kan man lägga in dem här, så här. Och man kan göra så också. Om man vill. Kan man göra det så. Och så kan man lägga en vita, så här. Så. Så ska jag försöka bygga en liten snölykta. Om det går. Jag har spruckit vita kvar här, man kan ta så här små också. Med lite glitter på. Lägger jag bredvid sådär. Så. Och så lägger man en vit. Sånt där. Ovanpå. Sån här liten vit.
Alltså, vi kommer ja, att göra så här. Så. Och sen så har jag ju, man kan ha spray om man vill ha snöspray, om man vill spraya så här. Skriva god jul och det. Men jag kommer göra annat sätt. Sen så har man här. Här kommer jag använda. Till den här. Och sen så kommer jag att fixa nu. Kommer. Här ser det tråkigt ut. Så ser jag här. Det ser tråkigt ut. Då kan jag göra så här. Att jag väljer. Jag hittar en blå granna på så. Där. Har vi gamla julkort. Som jag har skrivit fel på. Som man kan använda. Om man vill. Trist ut. Jag vet inte vi. Nej, det var inte ju kort. Jag tror att jag kan använda någon som är inte skrivna. Någon som inte har gjort fel på. Nej, skrivna som tar vi inte. Nej. Nej. Nu ska vi känna här. Det är tanten. Putta in. Här kan man använda sånt där plukt. Ett äpple om man vill. Nej, det är ingenting där. Då gör jag så här, då kollar jag den här i. Som lite man kan använda. Och här kan man använda de här stora odjur på. Om ni vill. Så kan ni man sätta jag ska slå i paket också. Så vad kommer jag göra? 17, 16. Kommer jag visa hur man slår in julklappar. Man kan se sommar bara här. Även bara sommar, bara påsk. Nej. Det har hittat lite djup så man kan göra om man vill. Har ni gamla djup och hemma som ni inte använder? Fixa det. Och då kan man de här ska använda sen till julklapparna. Sen kommer jag göra det här. Nu kommer jag den här tomten kommer jag klippa. Och då behöver man en sax. Jag vill bara stjärnorna här. Så. Så.
Så. Så där. Snyggt va? Det ska man sätta på paket om man vill. Då får man sätta paket. Då väntar jag med. Nu kommer jag sätta blocket här. Här. Och här ser vi att vi kommer ha, kanske ha någonting annat här. Så. Jag snår en sak till mamma här. Så, sätter jag här. Så. Om man vill kan man ha lampor i. Eller belysning. Ja, jag har ju en sån där. Också. Jag återkommer snart. Då kan man lägga den här i här. Jag går upp och ser åt dem. Så. Sen är vi. Kolla. Där. Och nu. Kan man. Om vi kan ha den här. Och jag kommer göra en sak här. Jag kommer sätta en tomte där. Och då. Ska jag se här nu vad jag behöver. Nej. Stort. Ett binde. Och sen så sätter man här. Jag sätter på ljusk. Jag sätter på tis här. Sen ser så här. Så kollar vi på ljusk. Kommer jag göra en sak. Jag förstår för den. Jag kommer. Jag går upp till dem. Har vi. Jag kan använda. Då tar man sax här. Nu ska vi se vilka jag ska använda här. Och det är de här tomterna som ligger där. Det är paketen med tomterna som går där.
Alltså de som sitter där och gör gröt. Eller tomten med släde. Eller tomten som dansar i julgranen. Jag tänkte tomten som går med paket. Den tänkte jag använda. Merian eller? Merian, den tar vi. Och lykta. Där kan jag sätta här på. Det här är vanlig mjukvarkiv på mjukpaketen som jag har. Så. Så blir det. Snyggt, va? Och sen kommer jag i det här. Ta här. Så tänkte jag ta två stycken först. Gör så här. Jag kommer skriva in en annan här i julkalender. Jag kommer skriva SVT's eller SVT:erna, de kör ju julkalenderna som nu finns idag. Så är ju en julkalender, i år är en julkalender när kronprinsen försvann. Och förra året var också en julkalender som heter familjen Knyckes. Nu vet jag vad jag menar. Med han som David Lucius var med. Han som är med i Bäst i test också. Och jag är med i Jönsligan också, den nya. Så här och så här gör man. Och den är också bra tycker jag. Så. Och så kan man använda en grön också samtidigt. Så här. Kommer härifrån. Så. Så ska man se. Jag flyttar den här lite. Så. Där. Så, där. Då gör jag så här. Då gör man så. Det är knepigt att göra det här, men... lite till morgon också. Sen vi köpa några ljus. Någonstans på Ica kanske. Så här. Så här blir det. Så. Det var så. Och nu kommer jag ju pyssla varje lördag. Förutom den 23. Förutom den 24 julafton kommer jag pyssla den 24.
gudtredje dag för julafton. Annars kom jag pyssla fram till jul. Så här. Så. Sen använder jag den här. Så. Då gör jag så här. Kolla. Här. Oj. Jag ska måste göra runt hela här. Vänta, där ska vara. Så här. Så. Där kan man göra själv om man vill. Hemma. Och det får så om jag pysslar så här. Där. Och sen så här. Kan man göra så här. Oj. Så. Jajamensan. Och då ska jag fixa de här. Jag snör in de här. Och hänga dem så här. Då ska jag känna om jag har. Och jag har ju en snör precis. Men jag återkommer snart. Brinner inte? Sänd ett ljus och låt det brinna. Jajamensan, det här brinner ju inte ljuset. Sådär, medan. Så. Jajamensan, nu ska vi se här nu. Den där. Så. Och då har jag snören. Och har jag här. Som jag kan använda. Och då ska man klippa. Och då ser jag här. Det är snyggt så här. Då tar man det här. Och klipper där. Försöker fixa den här. Och så tar man granen här. Så kan man. Den ska i. Hålet här. Om man behöver mindre. Det var det lättaste. Den där i hålet. Så det här snöret är för stort. Det är för. Nej, jag får vara mamma. Då är man tillbaka igen då. Då har jag snöret här. Om man vill. Massa sax här. Så långt har vi. Bara kort. Så här. Det räcker. Nej, det är för kort. Och på mig uppe. Jag kommer byta. Sådär. Sådär.
Va? Här. Ja, här. Ja. Så. Oj. Den. Ska bara knyta här också. Det tycker jag är svårt. Jag är med. Jag gör det här först. Så får jag be mamma att ni får hjälp sen. Sådär. Där. Så. Så blir man med på mig. Vad håller på med det uppe? Men det går. Så. Så har hjärtat, den sista. Så lägger vi här, kanske så. Hjärtat. Så här. Nu gör jag det på alla de två. Så, då ska jag med mamma. Jag har kommit snart. Fortsätter vi. Då här. Här har jag fått hjälp. Då tar vi den här. Då ska jag försöka sätta den här. Tänkte jag. Inte lätt att se. Så. Lägg den ner så. Så här. Så knyter vi här. Så. Jag får bli med på med det. Vi hänger den andra här bredvid. Så vi den här granen. Så. Häng med den här bredvid. Så ska vi åt.
Man välkomnar den också. Ta andra grannen. Ta den grannen. Så. Ta den grannen. Hjärtat. Här tar hjärtat. Så. Nu kommer jag be mamma hjälpa mig sen här. Så där. Oj, den här lastnade. Så där. Jag återkommer snart. Så. Fortsätter vi. Oj. Så. Så. Snyggt, va? Rätt vi här. Det är samma sak här. Så. Det funkar ju. Ska vi se den här. Den ska jag också göra. Så. Oj. Den här också. Så. Så där, tycker du? Tycker ni? Så där. Så, sen sätter vi. Så, kolla. Och den är klar. Ska vi ta nästa. Så har vi här. Nej, jag har bara så varit grej. Vad kan jag kläder det med? Som jag har findat på stället. Och den har vi här. Det är min egen gran, tänkte jag göra. Och då är bra, så kan vi så här. Och det här kan ni göra hemma också om ni vill. Och om ni vill. Jag har ju plastgran också, men man kan använda den här också om ni kan. Och då ska jag sen så tänkte som jag tänkte mig.
Så. Det är precis som jag tänkte mig nästan. Där. Och här har vi den här. Vad är fan där uppe? Ett liv nu har. Eller livsskola. Men lägg av! Oh, jävlar. Nu ska jag ta. Sådär. Där. Sen ska man ha lampor i. Och då väntar den här. Så kommer jag. På landet så har vi ingen som springer och knappar upp. Ämla punt. Oj.
Så. Va? Tycker man vid klippet? Tryck den upp. Tryck på den. Så får den mina fingrar på den igång. Så här. Oj. Nu är jävla pjärna med två. Så, jag ska med mamma. Jag har kommit snart. Fortsätter vi. Så här. Här har jag fått hjälp. Då tar vi den här här. Då ska jag försöka sätta den här här. Tänkte jag. Inte lätt att se. Så. Oj. Lägg den ner så. Så här. Så knyter vi här. Så. Jag får bara med på med det. Vi hänger den andra här bredvid. Så vi den här viranen. Så. Hänger vi den här bredvid. Så går vi åt. Oj. Tänkte. Man vill komma med den också. Ta den grannen. Ta den grannen. Så. Ta den grannen. Hjärtat. Här tar vi hjärtat. Så. Nu kommer jag be mamma hjälpa mig sen här. Sådär. Oj, den lossnade. Sådär. Jag återkommer snart. Ja, tack för mig. Det var allting för mig. Tryck på den klockan. Gör tummen upp. Filmerna som jag har jag pysslat också förut som är på YouTube-kanal. Andra filmer också. Nästa helg kommer jag också pyssla på lördag. Och den 17 kommer jag också pyssla och den 23 den för julafton. Så då blir det inte på lördagen, då blir det den 23 istället på fredag. Men tack för mig. Ha en bra dag. Och för en av varandra. Jag har ju andra filmer som YouTube-kanal som jag har gjort och jag har ju pyssliga grejer som jag har gjort förut och lite Halloween har jag gjort och jag har gjort lite djurpyssla och det jag kommer djurpyssla nästa helg också och helgen på kommer djurpyssla den 16, 17 december.
Och så kommer jag julpyssla också den 23. För på lördagen är ju julafton. Då kommer jag göra jul.